Hej, där är Walter och Rickard. Det är Walter som spelar, Rickard som ger lite tips i bakgrunden. Och vi spelar Binding of Isaac. Du spelar? Ja, men jag gillar att säga vi, för att det är typ, det är ju det det heter. Kanalen heter Vi spelar, va? Ja, så det är mycket mer catchigt. Catchigt? Ja, okej. Det köper jag. Och nu, det här rummet gillade jag. Det var inga fienden, TNT-lådor och mynt. Explosioner och mynt och pengar. Det är det alla Hollywood produktioner är uppbyggda på. Ja. Ska vi se. Jag funderar på om man kanske skulle säga typ något annat kul, men säg något annat kul om du har någonting att säga. Ja, men jag funderar någonting så här typ dvärgarnas par, men det du sa, det var ju 10 gånger bättre. Okej, okay, men 10 gånger. Men vad hade du tänkt säga? Jag sa ju det. Vad? Typ dvärgarnas par eller någonting. Dvärgar och pengar. Goldman. Ja. Det du sa var 10 gånger bättre. Ah, du tänkte dvärgarna från såna här fantasyspel och så. Ja. Jag tänkte dvärgar så som i dvärgar. Korta människor. Ja, korta människor. Jag bara, vänta nu. Men ja, jag förstår. Men din var ju 10 gånger bättre. Ja. Ja, det var den. Nej, men det var det. Ifall du behöver inte vara rädd att säga så. Det var så. Det var ju olika målgrupper på den, om man säger så. Nej. Så. Okej, Bibeln, det är ett space item, eller hur? Ja, det tror jag. Okej, då vill jag inte ha den. Jag är 98% säker på det. Jag tror att jag köper en nyckel. Och sen går jag vidare. Vad? The Bible har en bonuseffekt. Vad? Vanliga effekten är att man blir en ängel och så får man flyga över alla obstacles i rummet. Ja. Och det gäller bara rummet, men ingen duration tid. Men grejen är att den har en bonuseffekt på att den omedelbart dödar mom, mom's heart och it lives. Spoiler! It lives låter som något konstigt. Ja, och det låter som att den gör spelet lite tråkigare. Åh, så fick jag ett space item. Den har faktiskt en bonuseffekt på Satan också. Vet du vad den gör? Nej. Den dödar dig. Ah, så ifall man går in i sånt så här, vill göra en deal med djävulen, så dör man bara. Nej, jag tror att man kommer i någon combat om man har kört många gånger med honom. Aha. Jag får med att Axel sa det någon gång att han typ dödar mamman och så kommer han ner till någon rum med djävulen och jag vet inte. Jag kanske har fel. I alla fall så ska man kunna möta dem på något sätt. Och jag kollar upp vad It Lives är. Mm. Det är någon hard mode version av Mom's Heart som man får möta på 10:e gången man spelar. 10:e gången man spelar, alltså så här, har klarat ut det. Ja. Det var mig. Då har man klarat ut det 9 gånger, så kommer man till sista, alltså sista bossen. Då blir det den istället. Okej, nu är jag på en arcade. Jag vet inte varför jag gick in här, för att det fanns en arcade-maskin utanför. Så jag slösade en krona. Jag kan köra en arcade-gång då. Jag vann ingenting. Okej, då kör vi en gång till. Okej, vi bara kasino, vet du. Jag kör en gång till. Okej. Okej, nu får vi sluta. Och sen känner man sig smutsig när man går därifrån, bara fan. Stackars dumma amerikaner som åker till Vegas och bara yeah, och sen kommer de hem och sen har de förstört sina liv. Det har hänt många gånger. Det är jag. Den här historien om han som typ satt sig hela sitt liv. Ja, vann han? Det var någon sån här som han sålde allting verkligen han hade. Mm. Och sen så skulle han satsa på svart och vitt. Mm.
allting. Och han hade jätteproblem bara att hitta ett kasino som lät honom satsa så mycket pengar. Och jag tror det var så här film och kameran och grejs också, bara för att det var så stort. Oh. Men till slut så lyckades han alltså hitta ett kasino. Ja, oh. Jag är inte hundra, jag minns inte så jättebra, men jag har för mig att han faktiskt vann. Det hade varit mycket roligare om han förlorade. Okej, nu ska jag köra en boss. Vad är 7? Det är det väl. VII. Vad är det för kort? VII. Jag vill veta det innan jag går in till bossen. För det är det jag har. The Chariot. Aha, ja. Unicorn. Oh. Nu kommer jag kunna klara den här bossen ganska lätt. Bye bye boss. Vad säger du? Jag säger bye bye till bossen och så blir jag en unicorn och så dödar jag den på sikten. Yes. Skills. Låt inte direkt om det. Nu ska vi se. Spoon, speed up. Det blev jag lite glad över. Man får ett något så här skedmärke i pannan här. Jag tror inte syns för att jag har så konstigt ansikte. Åh, men alltså seriöst, varför får man det? Vänta, kan man få en nyckel av en slottmaskin? Ja. Då får jag gå iväg och gambla, för att nu när jag sprängde sönder en sten i boss... Guldkista. Ja, guldkista, kom fram. Så, nu ska jag gå till en slottmaskin och hoppas på att jag får en nyckel, för annars så blir jag arg. Annars får du helt enkelt lämna den. Ja, och ha mycket mindre pengar. Okej. Men du kan ju få andra saker än. Kom igen, kom igen, kom igen. Ja, jag fick ingenting. Kom igen, kom igen, kom igen. En peng, yes. Den hade jag förut, men... Åh, en till peng. Du blir glad ändå, eller hur? Åh, ett hjärta. Man blir glad för allt man får. Fast ändå har man förlorat dubbelt så mycket. Vänta bara tills man får en dollar. Då är det värt det. Har du fått det någon gång? Åh, jag fick en nyckel. Allting var värt det. Jag sa ju det. Ja, jag kom till kasinorum. Så den här fanns det ju en sån här heart-grej. Och så hade jag samlat upp. Jag bara... Psh, massa pengar in. Så fick jag en slut. Tror du att det är random? Eller att man måste lägga in mycket pengar? Det är... Jag har lärt vilken faktiskt. Att det är... mest random. Och den medelmängden som man behöver lägga in, den ligger på 15. Okej. Okay. Vet du vad som låg i guldkistan? Nej. Två nycklar. Du fick en nyckel. Vann den? Ja, jag gick iväg och förlorade jättemycket pengar. Eller jag förlorade 3 coins för att få en nyckel. Och sen för att öppna en låda så att jag inte förlorade nyckeln. Och så fick jag 2 nycklar. Så att allt jag förlorade... 3 coins för en nyckel. Ja, det är ju en win egentligen, för de kostar ju 5. Mm, ja, men det var inte mycket alltså. Nej, det var det inte. Och nu ska jag avsluta den här delen. Del 5. Och jag har klarat mig extremt långt, för att jag trodde att jag bara skulle dö på direkten. Det kanske är bättre än du tror. Eller så har jag haft mer tur än vad jag trodde att jag skulle ha. Men vi ses i nästa del, i del 6. Det här har varit Rickard och Walter på Vi spelar Binding of Isaac Let's Play.